20 48. And then there's checkning of 11 less than or visade at 20% varken less the böcker eller serietidningar. 40% less the böcker och 65% less the serietidningar. Okej, okay. Hur många procent av eleverna läste både böcker och serietidningar? Ja. Ser vi hela elevskaran, det ska vara 100%. Om vi ska ta bort 20%, varför det? Ja, de läser ingen. Så det ska vara 80%. Och sen har vi 80%. Tar vi bort även de som läser serietidningarna. Så har vi 15% som läser böcker. Den här 15% är bara böcker. De läser bara böcker. Men det finns ett krav där också att det är 40% som läser böcker. Om vi ska ta bort de som bara läser böcker. De som läser bara böcker, menar det jag. Så har vi 15%. Så får vi 25%. Och då ser vi redan den här läser inte bara böcker. Och det är också serietidning. Inte bara böcker. Vi kan illustrera på det sättet. Som vi har ett 100 här. Och jag kan ta fram. Det är kanske det bästa att vi illustrerar på något sätt. Okej. Okay. Om vi gör så här. Att vi illustrerar det. Och här. Om det är. Det här är 50. Sorry. 1, 2, 3, 4. Okej. Okay. Här nu då, den här delen, 20%, de läser inte. Sen har vi 40%, den här, vi delar så. Okej, okay. Så den här delen, böcker. Och vi har 65% som läser också serietidningar, så 20, 40, 60, där. Så den här, 20, 40, 60, 80, nej det var fel nu. 60, 80 där, det är 70, här är det 65. Okej, okay, här. De läser tidningen, Anna. Läser tidningarna, den här. Så, serietidningar, serie, tidningar. Det vill säga, den här. Den. Kanske en annan penna. Den här. Så. Som är både läser böcker och serietidningar. Där är 25%. Så.